Snart rolling. Klopp! Jättefina klopp. Daphne, du kan bara räkna till två. Sen... Är du säker? Ja, jag ska bara toa, men så kan vi kanske sälska på något. Vad tråkigt trick. Vem vet? Ja, vi kör från... Luktar så gott. Det är så gott. Jag älskar musik. Tack, tack. Och gilla skiten. Okej, den här också. Okej, det är okej. Alltså jag är inte ens sugen på att ha den här festen längre. Vem vill du ha ner, neråt från Filippas håll? Tystnad. Ja, då är den öppen. Skapa avfärgen. Hasa ner. Hasa ner, kör som skin. Bra. Jävlar. Vilken replik kör vi från? Aldrig. Vi håller. Ja, så gör det igen. Det är det. Ja, varsågod. Det här kan rakt mellan tänderna. Nej, men jag... Det går. Va? Okej, du lurade mig. Prank? Just a prank bro. Jag åker inte. Okej. Åker inte.